Hej Martina och Hans här. Idag ska vi fördjupa oss lite i den integrering och healing som många stjärnfrön och ljusarbetare håller på med just nu. Och för dig som inte har tid så blir vi jätteglada om du trycker på gilla-knappen och prenumererar så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete. Vi ses strax. Så idag så tänkte vi prata lite om det här med själsintegrering eller att integrera delar av sig själv, att pussla ihop sig själv helt enkelt. Ja. Och det här är någonting som vi pratat om tidigare och vi kände att vi ville göra en video till om det här därför att vi märker att det här är någonting som pågår väldigt mycket just nu, framförallt hos ljusarbetare, gamla själar och stjärnfrön. Och det här är någonting som pågår hos många oavsett om man kanske är medveten om det eller inte. Vissa av er kanske har jobbat mycket med er själva och ni är medvetna om de här processerna, ni kanske är medvetna och känner vad det som händer, att ni håller på och läker kanske olika delar eller trauma från tidigare liv och så vidare. Men vissa av er kanske bara upplever att det är väldigt kaosartat, att det är mycket olika känslor eller olika symptom som kommer upp utan att ni kanske förstår var det kommer ifrån, och då kan det vara lite mer utmanande. Det är ju så att healingarbete är ju alltid enklare när vi har kanske utvecklat vår intuition så pass mycket att vi kan använda den, eller vi kanske får hjälp på något sätt, eller vi har lärt oss att identifiera vad de olika sakerna är som händer i oss själva. Men även om vi har lärt oss det så kan det ändå vara väldigt svårt ibland att se och förstå vad som händer. Därför att det är väldigt komplext många gånger. Vi håller på att läka så mycket olika saker parallellt, alltså samtidigt, och det gör att vi många gånger känner väldigt mycket förvirring och vi vet helt enkelt inte vad som är vad. Så därför vill vi prata lite grann om det här idag, och det är ju så att många ljusarbetare och stjärnfrön håller just nu på att pussla ihop sig själva från att ha varit väldigt splittrade, eller vi kan säga att när vi är med mycket trauma så kan det bli så att våran själ splittras eller att vi får någonting som kallas för själsfragmentering. Och det här kan se ut på lite olika sätt och det kan ske i olika grad och så vidare. Men det som händer, det är helt enkelt att vi, låt säga att vi har varit på en annan plats innan jorden. Vi kanske har varit på Plejaderna, säger vi. Och så har det hänt någonting där, ett trauma. Och det som har hänt då är att det som vi upplevde där och då har gjort att energin kopplat med det traumat är låst eller fast där. Och så kanske vi har varit med om liknande saker på olika platser, i olika dimensioner, i tidigare liv och så vidare. Så när vi är här och nu i vår kropp så kanske vi upplever som att vi inte har tillgång till vår fulla kapacitet eller vår fulla energi. Vi kanske känner oss splittrade, vi kanske känner att vi inte riktigt vet vem vi är, eller att vi känner oss väldigt utspridda. För det är så att just nu i det här livet så är det här extremt viktigt, och det är en stor och kanske livslång uppgift för just många gamla själar och stjärnfrön att ta de här delarna som vi har de här delarna som vi har på något sätt separerat ifrån oss själva och hämta hem de här delarna så att vi blir mer och mer hela i vår energi. Och vi behöver göra det här för att dels för att läka oss själva, men också för att få tillgång till vår fulla potential och våra gåvor. För ju mer vi närmar oss vår egen sanna energi och ju mer vi närmar oss vår egen högsta energi som vi kan uppnå, desto mer tillgång får vi också till våra gåvor från andra platser eller från tidigare liv, eller det som vi helt enkelt ska ha tillgång till och det som vi ska använda oss av i det här livet. Så det är det som pågår väldigt mycket just nu, det här med att vi återintegrerar delar av vår själsenergi för att vi ska bli mer hela. Och det här kan väcka väldigt mycket obehagliga saker. Det kan göra att vi får upp väldigt mycket traumatiska känslor. Vi kan också få upp fysiska symptom som kan pågå under ganska lång tid. Och som kan göra att vi kanske går in i någonting som vi kallar för darkness of the soul. Eller att vi känner att vi faktiskt helt enkelt faller ner i väldigt mycket mörker. Så det här är väldigt tuffa saker. Och det är någonting som vi själva jobbar mycket med och som vi har mycket erfarenhet av. Ja. Mm. Yes. Jag ska säga det också. Det här gäller också er stjärnfrön, men tvillingsjälar som är de mesta är ju stjärnfrön. Men det gäller ju absolut, för det här är, det kan uppfattas som en vägg. Mm. Så att ni är ju
Ni är ju känsliga, som tittar på här är säkert väldigt känsliga och kan uppfattas som en vägg, och då ska man ta sig igenom den här väggen. Och det finns inte heller, i samhället finns inte riktigt de här nycklarna för hur man tar sig igenom den här väggen, utan det finns klassiskt sätt att se på hur man gör med det här. Men det är inte riktigt de mallarna vi har sett det fungera. Vi har inte riktigt förstått då, när man använder det, att det faktiskt inte går att tillämpa på det sättet. Så att vi har tagit fram med våra egna erfarenheter, och vi ska säga att det här är ingenting som man gör en gång och sen säger bara nu är jag klar, det här var enkelt. Utan det här är att det är som att skala en lök om och om igen, och det är obekvämt för att du ska göra den här omvandlingen. Så hur ska vi då göra för att få tillgång till den energi som är låst? Det är ju så att det är låst energi och det sitter tidiga liv. Det kan vara 10, 15, 20 liv där det sitter låst energi. Det kan vara att man har varit med om övergrepp, det kan vara något med kyrkan, det kan vara att också på ens hemplanet, att vissa har kommit en annan själsgrupp och tagit över, så man har stängt ner alla sina gåvor och krafter och sånt där. Och då är det så att då ligger det här på ett sätt inom dig, men det kan också ligga utanför dig. Och när du då ska integrera det här så är det fler saker du kan göra. Men för oss har det varit viktigt då att man på något sätt börjar titta på vilken riktning vill jag gå här i livet? Vad ska jag göra med de här gåvorna som jag bär på och den här viljan jag har att driva någonting framåt? Och genom att göra det här, att driva det här framåt, så kommer det här som håller dig kvar, det kommer agera och säga oh, nej, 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 håll tillbaks, håll tillbaks. Och det kan ju vara till exempel, säg att du ska jobba med andlighet, men känner oh, det här är så obekvämt, utan jag gör något annat praktiskt. Jag kanske går och jobbar i en affär, vilket är absolut inget fel på, men vi säger att det är så. Och när du börjar göra de här stegen så känns det så obekvämt att göra det. Därför är det så svårt för många andra personer som har alla gåvor, skriva böcker, att påverka saker framåt eller något annat på grund av detta. Jag känner nu i halschakrat att det börjar dra här i mig, och det innebär att jag vet att det här är mitt i prick. Inte kanske bara för er, men det är absolut för mig. Jag ska bara se vad jag ska titta på här. Det är en sak, och det är det att oavsett hur obekvämt det än är, så våga ta steget. Så att det kan vara så här, nej men det här går inte, jag behöver ta medicin, jag behöver åka in någonstans och lägga in mig var det än är. Och det kan ju finnas fog för det i vissa lägen, men det handlar jättemycket om det här obehaget med känslig energi, att våga ta steget. Så det är det absolut första, bara våga ta steget. Obehaget finns där, så det är bara att ta steget. En annan viktig är att skapa en acceptans, att titta på det du har varit med om, att du inte ser det på i ett rosa skimmer och inte kanske gör det allvarligare. Men vi säger att du har varit med om ett övergrepp i tidigare liv, eller att kyrkan har satt dig i en skampåle, och du tänker att du upplever det här nu, just nu. Så ett övergrepp här nu eller en skampåle, det är obekväma känslor. Skampåle bara oh, skam och skuld, och det här övergreppet bara kaos. Och när det har hänt så där tillbaks i tiden, så är det ändå lika energimässigt pågående i dig här och nu. Att bara skapa en acceptans. Det här är tunga grejer. Och det är självklart, har vi 15, 20, 30, 40, 50, 100 sådana här grejer som pågår samtidigt, vilket gör för många gamla känsliga själar, då blir det så enormt arbete när det här ska frigöras. Det här kan vara gradvis för olika människor, så det är inte exakt samma för alla, men för vissa är det här verkligen tufft. Så att verkligen skapa en acceptans runt i det här. Och ni vet ju själv, någonting man gjorde i barndomen som var tufft, eller jag gjorde militärtjänst, och då har man ju förskönat det nu. Ja, men det var okej. Okay. Det var inte okej okay för min del. Det är samma sak här, så att få bort den här försköningen och verkligen att gå in i en acceptans att det här är tunga grejer och jag behöver hitta en balans i det här som hände. Och det är inte helt lätt, och vi har märkt att många behöver jobba mycket på det här, att gå in och inte titta på den här försköningen. Det gör alla människor på automatik, för man vill glömma det gamla. Men här behöver man skapa en acceptans för att faktiskt kunna ta tag och läka det gamla. Och en viktig del också i det här också, det är att skapa en förlåtelse för dig själv, så att du inte blir för hård mot dig själv. Så bara, fasken, hur kan jag tillåta det här?
Och på det sättet kan du underlätta att gå igenom den här känslan. Skuld, rädsla och andra tunga känslor. För är det så att du tycker att, herregud, hur har jag gjort för att skapa det här? Då lägger man ofta locket på, men då skapar en annan idé. Att, det är en acceptans för det här. Det här var tufft, men det leder mig fram till faktiskt den kraftfulla person jag kan växa in i här och nu. Och den förlåtelseprocessen gör jättemycket arbete med det här. Mm, precis, så egentligen så när det gäller all form av läkning, oavsett om det är det här livet eller tidigare liv, vi kan ju ta det här livet, det är inte så att alla kanske har tillgång till och vet precis vad som hänt i tidigare liv, men vissa av er gör det, vet vi. Men om vi tittar i det här livet, så om vi har varit med om någonting, så, eller det kanske är så att vi har bara haft ett tufft liv. Vi kanske känner att det känns misslyckat. Vi kanske inte har liksom gjort det vi ville, eller vi kanske har tappat bort oss på vägen och så vidare. Ja, det är just det här som det gäller, att hitta den här acceptansen och förlåtelsen. Den här acceptansen för allting som har varit och allting som har hänt, vad det än är, oavsett om det är positiva eller negativa saker, att hitta en acceptans i det. För att när vi hittar en acceptans i det, så kan vi börja läka. Det är när vi börjar att, nej, men jag vill inte riktigt, liksom att, nej, men så var det inte riktigt, eller kanske åt andra hållet. Antingen kanske vi får sköna saker, eller så kanske vi går in och går in och på något sätt antingen skuldbelägga oss själva eller skuldbelägga andra eller vad vi än gör. Så att hitta en balans i det, att acceptera det precis så som det var. Varken mer eller mindre, inte försköna och inte heller kanske gå in i någon offerroll. Eller även om vi går in i en offerroll, vilket är helt okej, men att vi kanske tar oss ur den så småningom också. Så att vi kan titta på sakerna som har hänt lite neutralt, för det hjälper oss ofta att läka. Där kan vi få upp alla känslor kopplat med det här, men att vi liksom verkligen tittar på det utifrån hur det verkligen var. Och hur vet vi då när det gäller det här med själsintegrering och healing och allting? Många upplever ju väldigt mycket saker. Det kan vara ganska rörigt och det växlar mycket. Det kan gå från ena sak till den andra. Hur vet vi då vad som är viktigast att fokusera på just nu? Eller hur vet vi var vi ska börja? Det här är ju en väldigt bra fråga och som vi får ibland också i våra samtal. Och ett väldigt bra och kraftfullt tips här är att börja med det som kommer upp. Det är inte svårare än så. Börja med det som finns här och nu. För att när du är i nuet så får du alltid upp det som är mest relevant just nu. Din själ visar alltid det som är viktigast att titta på just nu. Så när du gör någonting, eller du kanske bara kan ta en liten stund om dagen där du sätter dig och tittar på vilka känslor det är som kommer upp, eller vilka tankar som kommer, känner jag mig begränsad eller vad det än är, så titta på det som kommer i stunden, för det är ofta det som är viktigast att titta på precis just nu. Sen kanske inte det innebär att det är den djupaste eller största saken, men det är det du behöver börja med för att börja någonstans och sen ta det vidare. Så det är ett tips att sitta på det som helt enkelt kommer upp först, det som kommer här nu. Du kan också använda pendel. Ett tips är att använda någon form av karta när du pendlar. Att du kanske har ett papper, säger vi, och så skriver du upp olika alternativ och så pendlar du för att få fram kanske vad som är viktigast att titta på just nu och så vidare. Det här är också väldigt bra för att komma åt underliggande eller djupt omedvetna blockeringar, kanske just från tidigare liv eller parallella liv eller från tidig barndom och så vidare. För det kanske vi inte alltid vet, vi kanske inte alltid är medvetna om det. Så då är det jättebra att pendla och fråga för att få fram underliggande saker. Om du är känslig och vet att du påverkas mycket av energier, så kan det dock vara väldigt viktigt att rensa, så att du verkligen ser till att pendeln är helt ren. Annars kan det komma lite olika svar. Och sen också såklart, om du kan använda intuitionen bara rakt upp och ner, eller om du har någon övning, så är det också helt fantastiskt. Kanske bara fråga rakt upp och ner vad det är jag behöver titta på, eller att du ställer frågor med hjälp av intuitionen och hela tiden tar dig djupare och djupare. Så det finns lite olika sätt man kan jobba på. Ja, vi ska bara säga det också, att det finns ju självklart en olika sätt att jobba med det här, men vad det handlar om väldigt mycket, det är att komma åt de här minnena som vi inte kommer ihåg. Och därför tog Martina upp det här väldigt bra med pendel och intuition. Vi satt faktiskt häromdagen med en kvinna
som hade väldigt, väldigt tufft i sitt liv. Alltså hon skulle säkert kunna säga check, check på allt det här. Men hon hade koll på intuitionen. Hon kunde gå in och titta också på vad andra människor tänkte var det än är. Men i allt det här så var det så mycket smärta att läka det förgångna för henne. Så att det var... Ja, inte, jag ska säga ett ord, men det, jag vill inte säga det ordet, för det var en svordom. Men alltså, helt enkelt jättetufft, alltså väldigt, väldigt smärtsamt. Men hon kan tillgå den här intuitiva delen. Vad vi ska säga, intuition på sig själv är ofta det absolut svåraste. Mm. Så därför, vissa av er är jätteintuitiva att veta och läsa av andra människor. Men just intuitionen på sig själv kan vara lite svårt. Träna lite då på... Känna av intuitivt och sen jobba med pendel, intuitivt på pendel, och sen kan man kanske släppa pendeln. Eller så jobbar man med pendeln hela tiden. Så allt det där går jättebra. Yes. Jag ska bara säga en sak till också som jag faktiskt missade, som jag kände var viktigt att ta upp med andra. Yes. Och det var, jag tog upp de här olika tipsen att kanske använda pendel, komma åt saker, titta i nuet och helt enkelt jobba med healing. Mm. Vi rekommenderar alltid, om det är möjligt, att jobba med det här med healing och att göra aktiva steg framåt. Mm. Parallellt. Det här är det absolut bästa enligt oss för att ta sig framåt i livet och läka. Det är att jobba med healing och inre arbete och samtidigt hela tiden ta praktiska steg framåt för att ta sig dit man vill. Det här är också ett extremt bra sätt att kombinera och balansera vår feminina energi som handlar om det här med healing, intuition, känna och vara, och vår maskulina energi som står mer för det här att agera, att göra, att ta handling, att manifestera och så vidare. Så om du kan jobba parallellt med det här så brukar det gå väldigt, väldigt bra. Ibland kan vi fastna i att bara sitta och jobba med healing hela dagarna, vilket kan vara bra i perioder. Men sen behöver vi också kanske gå in och faktiskt göra saker, att sätta upp mål, att ta steg framåt. Ibland kan vi behöva ta steg tillbaka från det här med att bara göra saker och gå in och titta på vad som pågår inom oss. Så det vill jag också tillägga, för det är någonting som vi har, ja, vi har nog hittat, eller vi har märkt det, att det är någonting som brukar bli väldigt bra. Det där är väldigt, väldigt viktigt. Jag ska säga också det att det här, när vi förmedlar de här videorna, så är det en kombination. Det är våra kanaliseringar, det är våra insikter sedan tidigare och mycket att vi har jobbat genom åren med kunskap. Så det är en kombination. Men just nu vill vi också ta upp vad guiderna säger direkt. Vad vill de förmedla till oss? Och det absolut viktigaste är att aldrig ge upp på er själva. Ni vet det själv, man vaknar på morgonen. Jag har aldrig varit med om det här. Jag tror många av er andra har varit med om det. Man vaknar på morgonen. Det här går inte att ge upp på mig själv. Och då när man gör det så backar man från det man drömmer om och kanske går in i en tillvaro som man inte egentligen vill ha. Och när man gör det, då blir det tuffare, tuffare, tuffare. Och då blir det så att den här spiralen går den här riktningen man inte vill hamna. Men om ni vaknar på morgonen och säger att det här är tufft, jag har det tufft och vi kan inte bedöma vem som har tuffast den här perioden. Det är svårt att göra, men jag har det tufft. Jag bestämmer ändå att göra det bästa, jobba framåt, och sen kan jag också jobba med healing för att läka mig själv. Och sen när dagen är slut så kan man ändå säga att jag har gjort det bästa av den här dagen för att ta mig framåt. Och personlig erfarenhet är att jag har haft det så tufft i mig själv. Jag har inte haft det tuffare än någon annan. Men jag har haft så tufft i mig själv från väldigt tidig ålder, 14-15 år, att jag har alltid tagit en dag i taget. Sen har jag haft drömmar framåt och vi skapar saker med mig själv och företag och relationer, men ta en dag i taget. Jag har klarat av den här dagen och så har jag en stolthet på kvällen. Sen på morgonen börjar jag jobba framåt igen, men det har tagit mig framåt och jag tror att det kanske kan hjälpa dig också att ta en dag i taget. Och det är alltid mörkast innan ljuset kommer, så att lita på att ljuset inom dig själv men också i helheten, universum och överallt kommer sen att komma, att ljuset kommer att komma, men det är mörkt. Det vet ni själva på morgonen. 10 minuter innan solen går upp så är det väldigt mörkt. Och sen, vroom, så går solen upp. Och sen också tänk efter, om du inte hade några begränsningar. Den här brukar jag leka med en hel del. Och det är så här att tänk om jag inte hade några begränsningar. Vad skulle jag göra då? Ja, men det är ju det här vi gör nu. Fast man kanske gör det ännu större skala. Och då är det att hur skulle det här livet se ut? Och vi jobbar ju mycket i Sverige nu. Men vi har en idé att vi skulle göra det här över hela världen. Men då är det så att språket kan vara en begränsning. Men om vi tänker fritt. Nej, men då jobbar jag fritt och engelskan flödar. Och vad det än är så går det bra. Och det är den drömmen ni ska bygga. För annars sätter man sig
väldigt, väldigt litet. Och vissa människor har alla de här gåvorna. Som sagt, en person berättar, har allt. Men då var det väldigt begränsat. Man kanske träffar någon person i veckan. Då kan man tänka, men kan jag göra det här via internet? Hur ska jag göra det? Så tänk inte på begränsningar, utan tänk på möjligheterna i det här. Och det är viktigt att våga drömma fritt om vad du vill skapa. Man skulle egentligen ha i skolan en lektion i våga drömma fritt. Och inte så här, våga göra det som samhället har lärt dig att göra. Nej, våga drömma fritt. Så du kringgår alla begränsningar som annars uppstår inom dig själv. Och på det sättet så kan du sätta upp saker och skriva upp grejerna vad du ska göra och sätta en plan på det här. När du sen börjar göra dem, då kommer du möta det här obehaget av det gamla som håller dig kvar. Och det gäller att ta sig framåt och läka det som begränsar dig. Och till slut så kommer du ha lättare med det. Men så går du till nästa steg och så går man till nästa steg. En dag i taget, det har funkat bra för mig. Jag hoppas att det funkar bra för er också. Precis. Ja. Det var några välvalda sista ord här. Mm. Ja, det var det vi hade idag att bjuda på. Så som sagt, var medveten om att det är mycket läkning som pågår. Det vet ni säkert redan ni som tittar på den här kanalen. Men just för er som är stjärnfrön och ljusarbetare, gamla själar, kan känna av det här extra mycket just nu, att det är väldigt spretigt och att det kommer upp snabba saker, och vissa saker kan sitta i ganska länge i form av kanske fysiska symptom av olika slag. Så medveten om att ni är inte ensamma på den här resan, och det är många som upplever liknande saker. Ja, och skriv gärna i kommentarsfältet era egna erfarenheter, och vi har alltid lite erbjudanden och pågående saker, veckans event bland annat, kommer att stå i informationsfältet, se det nedan. Mm, yes, och så ses vi snart igen. Ha det bra, hej då! Hej!